God morgon. Klockan är strax innan 8. Och vi har suttit upp och gått hela natten. Jag kan visa. Här har vi custom maps uppladdning. Man kan ladda upp sin egen custom map. Är du pigg? Nej. Hur pigg är du på en skala mellan 0 och 10? 0. 0 och 11 då? Minus 1. Är du pepp på att åka på redorsfärskassan idag? Nej. Ljug inte för tittarna nu. Ja, som ni märker så är han ju väldigt... Ja, han är 8 sover det verkar så. Klockan är snart 8. Ja, ska vi ta och ladda upp den här då så att... om inte vi dyker upp om 5 timmar så är det ju det beror på så att säga. Så... hoppas du hör det, Rickard. Så. Ja, men vi syns på Retrospelsmässan. Får tacka för mig och syns där. Puss, puss.